Hörrni, från en sak till en annan. Jag måste bara säga så här att jag har fått in ungefär 60 stycken bidrag på det här beatet ni hjälpte mig göra förra veckan här i studion. Det betyder att jag har fått in, alltså på en vecka va, det betyder 10 bidrag per dygn. Oj, oj, oj. Men Ametist, ja? När ska du rappa? Nej, aldrig, jag kommer aldrig hända. Det är det. Nästa vecka då. Vad säger du, Masse? Nej, det var jag Salla. Du var ju inte sist i. Det blir nästa workshop helt enkelt. Nej, det kommer aldrig. Ja. Nej, men herregud, jag tror ingen vill höra. Jag och Iman gör ett beat, du rappar. Exakt. Det är ingen som vill höra det. Ingen vill höra det. Men hörni, 10 bidrag per dygn på en vecka alltså. Det är ju skitmycket. Ja. Och då är det så här, jag märkte liksom att det svåraste verkar vara bra låttexter. Alltså bra rap finns det oftare av en bra kombination av bra rap och bra låttexter. Är det någonting ni känner igen när ni får in demos och sådär? Om att, är okej. Alltså liksom, jag märkte liksom att av de här bidragen jag får in så verkar det svårare vara bra låttexter i kombination med bra rap. Men bra rap finns det mer av, men låttexten är just liksom. Ja, det är en av problemen man har ibland, tror jag, när man lyssnar på demos och sånt. Det är att väldigt många rappare är så bra på att köra på andras beats och sådär. Det låter det så ganska bra ibland för att de har en bra text och rolig, vad ska man säga, roligt tema. För att de kör på något tema som någon annan redan har gjort. Och då blir det mer som en cover. Men sen när man lyssnar på deras egna material, då kan det låta lite annorlunda och sådär. Och sen när de har egna beats också, det är väldigt annorlunda. Så att vi är vana på sådana där grejer. Så ibland måste man filtrera bort deras musik och bara lyssna på flow och rap och vart man skulle kunna ta dem liksom. Alla kan ju sätta ihop rim så att säga, det kan man ju gjort sedan dagis, men det är en annan sak att göra en skapande och en berättelse och en låt liksom. Exakt, man lyssnar efter egentligen efter, när vi leder efter rappare då lyssnar vi inte på deras produktioner eller deras beatning och rappar över, utan vi lyssnar mer på deras flow och vad de har att säga liksom. Och sen vill vi lyssna på flera låtar, inte bara en, för att vem som helst kan få en sån här lucky shot eller det, att de gör en låt som är ganska bra och sen det kanske resten inte är lika bra. Ja, som av de här ungefär 60 bidragen, jag har lyssnat på dem allihopa, så har jag alltså valt en som jag tycker liksom hade det här extra. Jag måste säga, det var väldigt många bra inskickade bidrag. Jag är så otroligt glad. Det finns så mycket rap i det landet så det inte är klokt. Alltså, du skulle kunna starta ett skivbolag. Nej, men tänk dig 60 bidrag liksom på en vecka. Det är sjukt mycket. Så tack snälla alla ni som har skickat in. Det var faktiskt väldigt svårt att välja till slut. Mm. Det var väldigt svårt att välja. Så jag hoppas att alla andra håller med om att det här är ett bra bidrag som jag har valt som vinnarbidraget. Nu ska ni få höra motivering till varför jag valde just den här Salla och Masse. Ja. Alltså rappen är ju bra. Men det som gjorde att jag valde den här slutligen är att det finns i låten en story, en dramaturgi. I den här låten så spelar rapparen två olika karaktärer. Det är hans onda jag mot hans goda jag som kommer in från olika håll och tjafsar med varandra. Liksom de försöker få den andra att göra saker som den ena inte vill. Det är lite som Eminems Guilty Conscience, den gamla låten. Ja, lite precis, fast på svenska. Mm. Fast, och med annan typ av rap och röst liksom. Så det finns en dramaturgi samtidigt som rappen är bra. Dessutom så har rapparen, till skillnad från alla andra bidrag, han är den enda som hittade på en egen refräng. Mm. En tydlig refräng liksom, som folk kan sjunga med eller rappa med. Och också visa på en musikalisk förmåga, för refrängen har liksom en egen melodi som inte egentligen ges av beatet och så vidare. Mm. Är ni med? Jag har väl ändå tänkt bra, har jag inte? Ja, jag gillar refrängtänk alltså. Du gillar refrängtänk, ja, alltså, det är helt sjukt att en av 60 gjorde en refräng. Mm, mm. Ja, men en tydlig refräng liksom, som återkommer och som är melodisk. Ja. Så här. Man har tänkt musikaliskt som en riktig låt. Mm. Bra. Låter det bra som jag har tänkt, Salla och Masse? Ja. Det gör det? Ja. Är ni redo att höra vinnarbidraget? Ja, det är vi. Let's do this. Lite rädd. Ja, det är vi. Vinnaren i den här rap-tävlingen som vi hade här i en kärlekstack på svensk hiphop med hjälp av The Salazar Brothers är en låt som heter Yin och Yang och framförs av rapparen Akin. Varsågoda. Hey yo, I'm a taste of reason. Men ville vara pall. Det gör mig helt, trots att du gör mig till en fitta ibland. Utan mina båda sidor där jag ingenting.
Jag och jag, vi går ihop som yin och yang. Den gode, den onde, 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 den gode, den onde. Jag är en god man, sköter mitt jobb, lever på överskott. Även om jag snusar då till brök i den holk. Du kanske bara med nykter, du inte klaga så mycket. För jag har klödat mig bra och tagit vara på ryktet. Fan vad du ljuger mannen, get it fucking grip. Sluta snacka massa shit, du är med ego än en satanist. Skit i vad du tycker, jorden är inte värd dig. Du ska inte vara där med nykter mannen, du ska knarka ihjäl dig. Är inget ego, bry mig mer om andra än mig själv. Men när man först och främst prioriterar sig själv, det händer väl. Men det var länge sedan jag var riktigt elak om någon. Om dåligt vill jag med en hjälp och jag insisterar. Okej grabben, lyssna, mycket skit är du gjord av. Prioritera dig själv bakom vänner som du nog har. Svenne, fattar du är den som du är egentligen? Hade jorden varit ett svart hål hade du varit ett president. Jag ville inte slå någon men ville få fall. Det gör mig helt, trots att du gör mig till en fitta ibland. Utan mina båda sidor är jag ingenting alls. Jag och jag, vi går ihop som yin och yang. Den gode, den onde, den gode, den onde, den gode, den onde, den gode. Den gode, den onde, den gode, den onde, den gode, den onde, den gode, den onde. Är det inte svårt att övertala? Ställer upp för vana, långt ifrån perfekt. Men klart att jag försöker vara. Vill göra mitt bästa för mig själv och andra människor. Jag tror på karma och lånar ut mina varma händer. Skitsnacket om hur bra du är, klarar jag mig fett utan. Du är en skitdum snubbe, du är inte snäll, du är lätt bludad. Något har gått i gjort huvudet med den truten när det var hästkukad. Du har en hjärna som du inte ens brukar. Jo, jag använder skallen, försöker göra mitt bästa. Men jag har lärt mig att det gäller att kämpa. Försöker inte göra något dumt och stå på egna ben. Men hade offrat mig för mina vänner mot en hel armé. Den här killen använder skallen men den är tom som bombkoppen. Offra dig själv för fan, för det är lite du snackar nonsens. Livet är för hårt för dig, so you better back off. Ignorera din åsikt, för den är inte värd något. Jag ville inte slå någon men ville få fall. Det gör mig helt, trots att du gör mig till en fitta ibland. Utan mina båda sidor är jag ingenting alls. Jag och jag, vi går ihop som yin och yang. Den gode, den onde, den gode, den onde, den gode, den onde, den gode, den onde. Den gode, den onde, den gode, den onde, den gode, den onde, den gode, den onde. Jag tar kapp. Jag ville inte slå någon men ville få pall. Det gör mig helt, trots att du gör mig till en fitta ibland. Utan mina båda sidor är jag ingenting alls. Jag och jag, vi går ihop som yin och yang. Den gode, den onde, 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 den gode, den onde. Så där låter vinnarbidraget i rap-tävlingen för en kärleksattack på svensk hiphop. Det var Akin med Yin och Yang. Vad har du för kommentar, Iman? Jag är positivt överraskad. Eller hur? Ja, men det var jag menar så här va. Alltså, bra rap som funkar finns det gott om. Men här fanns det tänk kring att göra en hel låt. Liksom. Mm. Ni gjorde ju det här bitet under lite märkvärdiga omständigheter. Ja, men bitet kom så. Till på... Strunta i bitet nu. Nej, men precis. Bitet kom men, till på under 30 sekunder. Exakt, det är det jag menar. Och därför så är ju inte den jätteproducerad. Och stor ljudbild, vilket lämnar mer utrymme för rapparen att göra någonting. Men det var få som gjorde det. Exakt, och därför ganska imponerande att man kan dra ihop det på mindre än en vecka eller vad det var liksom. Ja, ja. Eller hur? Mm. Kul. Grattis Akin, Yin och Yang och alla ni andra som har skickat in era bidrag. Tack så hemskt mycket. Det var så otroligt kul att få all den här rappen i sin mailbox. Så himla roligt. Och det här fick mig att tänka att vi måste hitta på sån här grejer fler gånger såklart. Absolut. Nu ska vi rodda om lite här i studion. Det är mycket som händer just nu. Vad glad jag blir att se den här mannen tyvärr. Jag blir så glad alltså. Det var länge sedan han var här. Timbuktu står till vänster om mig. Står och pratar lite grann med trummisen Fredrik Nelson.